Kan du kort sammanfatta det fjärde kvartalet? Man kan väl säga generellt för hela koncernen så, så faller vi väl kanske lite kort på licensförsäljning mot vad, vad vi bör kunna göra tycker jag i, i fjärde kvartalet. Fjärde kvartalet är i normalfallet vårt absolut starkaste kvartal. Nu gjorde vi ett starkt Q3 och delvis har det förmodligen gjort att vi också gjorde lite svagare än, än vad vi hade hoppats kunna nå i, i, i Q4. Bryter man det i våra segment så, så är det framförallt Life Science som startade året riktigt starkt. Eh, vår satsning i USA eh, fick vi genomslag på eh, till och med förvånande fort ett par affärer i USA. Men har inte nått upp till de högst ställda förväntningarna under an, andra halvåret. Och, och där är det mer eller mindre noll i licensförsäljning under, under sista kvartalet. Det är en starkt bidragande orsak till det. Även i Danmark på kommunmarknaden och Grants Management marknaden så faller vi något kort om våra förväntningar på licensförsäljning. Så att, och det går även för, för Sverige faktiskt. Så att genomgående lite lägre licensförsäljningen än förväntat eller förhoppningar om vad vi tycker att vi bör kunna göra. Å andra sidan så fortsätter våra repetitiva intäkter öka bra. Vi har väldigt stark ingång på repetitiva intäkter. Det kommer affärer som också drar upp intäkterna, på, i de repetitiva intäkterna. Och glädjande nog börjar vi få ordning på de, den utmaning vi har haft i debiteringsgrad i, i konsultverksamheten i, i Danmark eh, mot kommuner där, så att det gradvis förbättrar sig. 2016 har inletts med två viktiga order, varav en visserligen är överklagad. Vad betyder detta för Formpipe under innevarande år samt framöver? Ja, det du refererar till är ju affären med Stockholms stad och eh, en e-arkivupphandling ett avrop på, på SKI-avtalet avseende e-arkiv. vi börjar med Stockholms stad så är det ju en riktig prestigekund och vi befäster i vår position som nummer ett på eh, dokument och ärendehantering till offentlig sektor. Eh, Stockholms affären i sig är ju egentligen, vad kan man säga, det är 50 kunder i, i, i stora drag. För att det, det är samtliga förvaltningar i Stockholm där var och en av dem är att betrakta som en kund. Och nu drar projektet igång med först tre stycken pilotförvaltningar som, som vi gör det närmaste året. Så att det är superintressant, mycket glädjande, tydligt bevis på att vi, vi, vi är duktiga på det här området. Vår produkt och vårt helhetserbjudande, är egentligen summan av flera av våra produkter som vi, vi har svarat med mot, mot, mot Stockholm, vinner användbarhetsutvärderingen glasklart mot närmaste konkurrent. Vi, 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 vi får bevis för att vårt jobb på att bygga bra saker till offentlig sektor i Sverige ger belöning. Det, det har varit ett långsiktigt arbete under många år att stärka upp nämndsadministration. Vi har gjort, hade ett, ett projekt tillsammans med tiotal kommuner där vi tog hjälp av dem och gjorde en stor investering på, som ni har sett genom rd siffrorna genom åren för att bygga någonting som passar eh, vår kundbas väldigt väl. Så att det, det är mycket glädjande att vi vinner den här prestigeorden Som jag tror många andra kommuner runt om i landet också kommer snegla på den ambitiösa upphandlingen Stockholm har gjort och de betyg vi har fått i den. När det gäller den andra affären eh, som är e arkivsaffären så är det Kanske ännu mer glädjande för att det äntligen skulle jag säga kommer igång eh, och har, vi har fått bevis för att vi hade rätt att e-arkiv är någonting som det finns ett stort värde för, för våra befintliga kunder att, att hantera på, på ett, ett systematiskt sätt med ett modernt eh, bevarande system. Eh, vi, vi har länge haft höga förväntningar på att den här marknaden skulle komma igång. Nu har kommunmarknaden kommit igång. Vi har sett avrop från ett flertal kommuner under 2015 och ytterligare ett nu i början av 2016, som vissa, som du säger är överklagad men även här fick vi glasklart bäst utvärderingssvar på vårt erbjudande. Vi ser att den här marknaden kommer fortsätta ta ytterligare fart under 2016 och har rätt höga förväntningar på tillväxt i arkivsområdet. Det som kvarstår är att det är främst kommunerna som har som har börjat investera. De statliga myndigheterna är än så länge lite avvaktande. Så att det finns en tillväxel att ta ut när även de statliga myndigheterna ser att de bör gå till investeringar Under Q4 sålde ni er konsultverksamhet i Danmark. Vad är bakgrunden till detta? Den riktiga bakgrunden är egentligen en icke-strategisk del av vår verksamhet som vi har haft som vi fick med i förvärvet 2012 när vi förvärvade Trän. Det har varit en, en volatil verksamhet men som från stund till annan varit väldigt lönsam och i vissa tillfällen varit olönsam. Men grunden till att vi avyttrade, eller det, det som triggade att vi valde att avyttra egentligen förändrade marknadsförutsättningar. Ett nytt ramavtal upphandlades på den här typen av tjänster på helt andra prisnivåer än vad vi hade på det gamla ramavtalet. Och eftersom vi inte vill vara ett konsultbolag som, som levererar konsulting som är utanför våra egna produkter. Vi ser, vi ser ett värde av att leverera eh, konsulttjänster på våra egna produkter för att få upp våra kunder i användandegrad, få dem större nytta av våra produkter och så vidare. Men här var det fristående konsulting på en annan teknik än vår vanliga teknik, en Java-teknik. Alla våra produkter är byggda på Microsoft-teknik. Och marknaden ser helt enkelt inte särskilt lockande ut med de nya ramavtalsvillkoren och vi förlorade i med den nya upphandlingen också vår största kund på området. Så då var valsituationen mellan att investera i att försöka bygga upp den här organisationen ännu större, få skalbarhet i den, finna nya kunder alternativt eh, försöka finna en bättre hamn för den här verksamheten där den mår bättre, det vill säga i ett, ett konsultbolag som då KMD som, har, som har köpt ut av oss. Och eh, ja, det är väl egentligen bakgrunden till varför vi, vi avyttrar det. Vad har du för förväntningar på bolaget under 2016? Ja, det är svårt att, att, att uttrycka det utan att ge en en prognos för, för, för vad vi, vi är på väg någonstans. Eh, men, men helt klart är att förväntningarna är att vi, vi har ett bra driv i verksamheten. Det, vi har sett bevis på att e-arkiv är någonting som kommer. Vi har Stockholmsaffären att, eh, och projektet att leverera. Vi börjar få bättre ordning på, på, eh, på vår debuteringsgrad i konsultverksamheten i Danmark. Det finns fortfarande lite utmaningar på, på licensförsäljningssidan och vi har utmaningar på, på life science-sidan. Eh, men där vi, vi har en övertygelse om att vi kommer få ordning på det här under året och vi jobbar enträget med framförallt att få upp våra marginaler på ebd nivå